årets livsstilsblogg är Andrea Hedenstedt, Janne Delén, Moa Mörderes, Klara Lidström. All right. Nu kan jag läsa mitt eget namn här om jag vill. Nej. Okej. Okay. Are you ready? Men så jag fattar inte. Okej, okay, vinnaren är Epic Fail. Läste de upp det? Nej, alltså... Ja, ah, nu är jag med. Fan vad Epic Fail. Hallå. Shit, det här hade jag absolut inte väntat mig. Först och främst vill jag såklart tacka alla som har röstat på mig, mina bloggläsare och alla som följer mig. Ni betyder så sjukt mycket för mig. Alltså det är, ja, tusen kärlek till er. Sen så vill jag också tacka mina kompisar som sitter här och stöttar mig ikväll. Ni är så grymma. Och till sist så vill jag tacka mina föräldrar och min släkt som står ut med mig för den jag är och hur jag ser ut. Och ja, tack.